Hej, Kristin Ytterborg heter jag. Jag är intendent på Vasamuseet. Jag är här som gästkollega för att undersöka ett textilfragment från Vasavraket lite närmare. Se original här. Bilden här ser ni mer förstorad del av fragmentet där man ser att den har både ljusa och mörka fibrer och blå färg. Där är de ljusare fibrerna i närbild. Mm. Där är den mörkare fibern. Pigmentet. Och pigmentet, ja. Okej. Här kan ni se i polariserat ljus de ljusa fibrerna i tygfragmentet. Och vi har efter olika undersökningar kommit fram till att det är silke och satängväv. Och att färgen verkar vara indigo.